kommer lilla Ludde. Ho ho ja ja. Let's go. Tja sammans, Fifle där och välkommen till äntligen en ny video. Det var jävla bra tag sedan jag gjorde en FIFA-video och jag hade tänkt, eftersom det var ett tag sedan, så varför inte ge en pack-opening. Och jag har gjort 100k pack-openings, men nu dubblar det, så det här är en 200k pack-opening. Och så vill jag be om ursäkt för att den där grejen som täcker mina coins, det är jävligt ful, men jag ska nog fixa till den. Jag har den bara för att inte bli hackad. Många stora youtubers har blivit hackade, inte för att jag är så stora, men man vet ju aldrig faktiskt. Men här har ni Team of the Week och man vill väl ha typ Thomas Müller, Carlos Tevez, Toni Kroos. Finns nog inte så mer bra, men sen skulle väl typ en Ronaldo eller någonting sånt alltid sitta fint. Men vi drar upp våra packs. First pack. Deji, first pack. Boom! Åh, inte så jättebra pack. Yay, kom igen. Boom! Alltså, oh my god. Två silverspelare i ett pack, alltså skämtar du, EA? Kom igen, EA. Kom igen, EA Sports. Alltså jag orkar inte hur dåliga pack jag får. David Alaba, vi skippar. Alltså, det är meningslöst att öppna pack som man ändå inte får något bra. Jag vet inte varför jag gör det här egentligen. David Alaba. Snälla. Snälla. Rafael Varane. Det är väl typ bäst hittills. Och ens från Bayern München. Eller är det Bayerns B-lag? Nej. Ja, men ja, fortsätter vi så här så blir det väl en Ronaldo i slutet. Vi kör no look. Snälla EA. Snälla EA. Bam. Alltså jag orkar inte. Tim Howard. Du kan ge mig en Robben, inte vet jag. Inte Diego Alves, han är ingen bra alls. Åh, Niklas Bentner får vi också. Riktig legend. Griezmann, ge mig en legend. Thierry Henry, en riktig legend som var Team of the Week förra veckan, tror jag. Så att, åh, jag kunde ju fått en dålig pack istället. Jag har faktiskt fått en inform i pack 15. Lite synd att jag inte filmade, jag fick dom. Thomas Müller! Thomas Müller i form! Thomas Müller i form! Nej! Thomas Müller i form! Thomas Thomas Müller i mål. Thomas Müller i mål. Alltså nej. Jag orkar inte. Thomas Müller i form. Jag sa att mina packs har varit så dåliga. Thomas Müller, Team of the Week. Alltså nej, det är helt sjukt. Helt sjukt, vi skickar han till klubben. Thomas Müller. Alltså, oh my god, Thomas Müller in form. Alltså nej. Vilket bra pack. Jag kommer tillbaka, jag måste bara kolla vad han går för. Thomas Müller går för 250k. Det känns så jävla bra. Thomas Müller in form. Alltså nej. Alltså jag orkar inte. Jag bara sitter och skakar. Det är mitt bästa pack på FIFA hittills. Nej. Min packlack. Jag sa nyss att jag hade dålig packlack, men nej, det har jag tydligen inte. Det är min bästa inform jag någonsin fått. Och alltså nej, jag orkar. Alltså, jag sitter och skakar fortfarande. Alltså 250k just nu. Han går väl lite upp och lite ner i pris. Så att ja. Men alltså Thomas Müller inform jag orkar. Alltså, helt galet. Just den här veckan. Och det andra är att jag vill tacka som fan för 2000 prenumeranter. Alltså 2000, det är...